det gick typ inte riktigt ihop. Så bara, men vad kan vi prata om? Så bara, men vi ska prata om fotboll. Hur kan man prata om fotboll ur ett perspektiv? Det var jättesvårt att komma på någonting och tänka, men vi kom fram till att det faktiskt går. Och det är det här jag ska prata om nu. Alltså, hela föreläsningen kommer handla om fotbollsspelare och vad vi som kristna kan lära oss av fotbollsspelare. För fotboll och religion har faktiskt inte så här mycket gemensamt, men finns saker som är gemensamma. Man kan till exempel liksom, fotbollen samlar många människor och man har kul tillsammans, och det gör även vi i kyrkan. Så det är en sak som är gemensam. Men innan vi börjar prata om olika fotbollsspelare så tänkte jag ta upp prata lite om ett helgon. De flesta yrkena i katolska kyrkan har ett eget skyddshelgon eller skyddspatron som det kallas. För er som inte vet vad det är, så är det ett helgon som är utsatt för att till exempel bevaka eller skydda ett yrke eller en plats eller så. Och de flesta yrkena har ett skyddshelgon. Till exempel jag som är jurist har sin namnsmål. Fiskare har aposteln Andreas. Av att han blev bättre. Så
han var konsekvent, han var bestämd, han var tålmodig och han hade tron och han hade hopp. Och det jag skulle vilja göra nu är att applicera hans historia på oss själva och vårt andliga liv och vår relation med Gud. Är vi konsekventa i vårt andliga liv? Ber vi varje kväll även fast vi är trötta? Alltså, spelar vi i Guds fotbollslag även fast det regnar ute eller är soligt ute? Är vi ledsna eller är vi lata? Det vi kan hålla med om är att ingen av oss är perfekt. Men det vi kan göra i alla fall är att träna varje dag och försöka. Gick det inte bra igår, då kan vi ha en bättre dag idag. Så det är någonting som fotbollsspelare kan lära oss. Att även fast det är regnigt eller soligt i våra liv, så kan vi fortsätta träna. Och oavsett ifall vi har fotbollsskor eller inte på oss, så kan man ändå på något sätt ta sig fram. Alla vet att det är mycket lättare att till exempel be rosenkransen varje dag, eller om man sätter sig med mål att man ska gå till kyrkan varje söndag eller något sånt, när det går bra i livet. Men det är mycket svårare när det inte går bra i livet. Men då måste man bara komma ihåg att man inte ska ge upp och fortsätta. Och de perioderna där det känns som svårast, det är då man verkligen ska försöka och satsa och träna och hålla på, för det är då man utvecklas som mest. Det gäller fotbollsspelare, men det gäller också oss själva. Vår relation till Gud. Och vi måste också vara medvetna om att vi inte kan ge 100% hela tiden. Men det är okej. Det är bättre att till exempel be en kort aftonbön varje dag än att be en aftonbön en timme, en gång per vecka. För det är normalt, vi är trötta, vi somnar ibland mitt i bönen, eller vi orkar inte läsa buden varje dag. Eller. Men gör man åtminstone någonting varje dag, så har man lyckats. För fotbollsspelare som tränar en gång i veckan, kanske 3 timmar, de blir ju inte bättre. Då måste man träna varje dag en viss tid för att bli bättre. Spenderar man tid med Gud på något sätt varje dag, så är man ändå på väg mot rätt håll. Så det viktigaste ni ska lära på här, första fotbollsspelaren, det är att inte ge upp. En dag sa den här killens fotbollstränare till honom: för att bli fotbollsproffs så måste man även älska processen att bli fotbollsproffs. För att ibland så är det så här: orkar jag inte mer, det ger upp, eller det tar för lång tid, eller jag vann inte den här matchen. Och då ser man upp ibland. Men det är viktigt att man lär sig att älska processen och att man fortsätter spela i uppgångar och nedgångar, och även fast det är soligt och regnigt. För att följa Jesus och tro på Gud, det innebär att följa Gud även fast det regnar eller är soligt i livet. Det betyder inte att vi bara ska tro på Gud när allting känns bra. Det handlar om att tro på Gud hela tiden, oavsett vad som händer i livet. Men det finns faktiskt flera saker som vi kan lära oss av fotbollsspelare. Idag så finns det faktiskt väldigt många kristna fotbollsspelare som inte skäms för sin tro. De visar det öppet. Och det finns flera spelare som ber innan matchen och till exempel efter de har gjort mål. Så om vi ska ta ett exempel här, så är det en av världens bästa fotbollsspelare, Messi. En av världens bästa, han är inte bäst, men han är en. Varje gång han gör mål så gör han alltid någon segergest eller korstecken när han går ner på knä eller någonting. Det finns en spelare som heter Jesus. Ja, det också. Och Messi är faktiskt praktiserande katolik. Och som sagt, när han gör mål så brukar han alltid peka mot himmelen och tacka Gud och så. Vad tycker du om Mohammed Salah? Han blir också. Han brukar peka mot himmelen när han gör mål. Och då brukar han alltid tacka Gud och ära Gud. Och liksom, precis som Paulus säger i Korintherbrevet, att om ni äter eller dricker eller vad ni än gör, så gör allt till Guds ära. Och det är precis det Messi gör. Han är fotbollsspelare, men han ägnar sitt yrke och sitt, alltså den kraft och det han gör, åt Gud. Och det är ju lätt att tacka Gud och prisa Gud och ära Gud när man har gjort mål och det går bra i matchen och när det går bra i livet. Men vad gör vi när det går dåligt i livet? Då har jag ett annat exempel här. Jag vet inte hur många av er som kollade på VM 2008. Men då... Det är inte VM 2008, det är
2014. När Brasilien mötte Tyskland, bästa laget som åkte ut, jag vet, men okej. I semifinal. Och Tyskland krossade Brasilien med 7-1. Glada.
Men om vi förlorar så håll oss borta från avundsjukan. Och påminn mig att sport bara är ett spel och vi genom sporten ska vara en förebild för andra. Amen.